Hej, Annika Fors här, chef för regionverksamheten på Teknikföretagen i stort och för den regionala verksamheten i Region Öst. Den 7 april så sänder vi live på temat produktion. Och teknikföretag med egen produktion, det är viktigt för Sverige, för jobben och för vårt gemensamma välfärdssystem med skola och sjukvård. De här bolagen med egen produktion finns utspridda på småorter överallt i Sverige. Och inte minst min region Östergötland och Småland är präglat av detta. Tillsammans så visar de här företagen på en fantastisk bredd och kompetens. Och många av dem producerar egenframtagna produkter i världsklass. Men vad är viktigt för att kunna vara konkurrenskraftig på en internationell marknad? Och vad krävs för att utveckla förutsättningarna för produktion i Sverige? Ja, och hur kan politiken stötta upp i detta? Om det här så pratar vi under vår webbsändning den 7 april. Så välkommen att följa den via Teknikföretagens hemsida.